Pernilla Wahlgrens firande med Benjamin Ingrosso efter succén med nya singeln. Benjamin Ingrosso har nyligen slagit ett nytt personligt rekord med sin musik. Något som mamma Pernilla Wahlgren utan tvekan är stolt över att ha firat tillsammans med sonen. Benjamin Ingrosso, 26, delade nyligen med sig av sin glädje på Instagram över nya stora karriärsteget. I en video berättade han då om framgången med sin senaste singel, Look WH Slaging Now, som debuterade som etta på Spotifys topp 50. Sverige hade över 290 000 strömningar första veckan. Okej, Look WH Slaging Now är etta i Sverige. Det är sjukt. Det är första gången jag debuterar som etta på första dagen. Det är min andra etta i år. Det är en låt på engelska och det är en låt som betyder så jävla mycket för mig. Jag är så glad att jag inte ens vet vad jag ska säga, säger hon i klippet på Instagram. Pernillas härliga firande med Benjamin. I samma veva uttryckte han stor tacksamhet till sina fans. Tack till alla ni som lyssnar. Jag är tom på ord. Tack, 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 tack. Från botten av mitt hjärta. Ni är så jävla fina. Thank you. Tack. Gracias. Gras. Obrigado. Självklart är detta något som uppmärksammats av vänner och familj, och mamma Pernilla Wahlgren har delat med sig bilder från firandet. Då ser det ut som det blivit både tårta och bubbeldagen till ära. Stort grattis till dig Benjamin som gick rakt in på första platsen på Spotify med Look och Slaging Now. Dessutom ligger Honeyboy 4, tätt följd av Better Days och Chite. Fyra låtar på topp 50. Världen väntar på dig, Benjamin, skriver hon stolt på sin Instagram.